Låt oss börja. Välkomna till Apologia Live. Det här är den andra gången vi arrangerar Apologia Live, ett sånt här öppet och fristående webinar om något viktigt ämne. Det här är motsvarigheten till en öppen föredragskväll, men anpassad till coronatider. Och det fina med det är ju att vi kan ha er deltagare med från hela landet. Så det är jätteroligt att ha er här. Kvällens ämne är: varför händer det mig, om jobbs brottning med Gud? Och det är Stefan Gustafsson som kommer att ha föredraget. Och upplägget för kvällen i övrigt ser ut så här, att Stefan snart ska snart börja med sitt föredrag. När han är färdig så kommer vi ha en liten paus, och under den pausen, då Stefan får hämta andan, så kommer Ray Baker att berätta om annat som är på gång i Apologia, som kan vara intressant för er att känna till. Och när han är färdig med det, då börjar vi frågor- och responstiden. Och då kommer jag att moderera de frågor ni skickar in. Och så kommer jag ge dem växelvis till Stefan och till Ray för att svara på och diskutera tillsammans. Om man vill ställa någon fråga så kan ni titta i programfönstret. Längst ner så finns det en liten knapp där det står Q&A, och så är det två pratbubblor där. Om ni klickar på den så får ni upp ett fält där ni kan skriva in era frågor. Så ser jag de frågorna och kan skicka dem i lämplig ordning till panelisterna som är med oss ikväll. Så det var allt jag tänkte säga om upplägget, och då lämnar jag över till dig, Stefan, att... Vad roligt att vi får ha den här kvällen. Välkomna hit, säger också jag, till Apologia Live. Jag ser fram emot att vi får ha en dialog om de här viktiga frågorna vi ska prata om ikväll. Det är ju en av de saker som vi tycker är så väsentliga i Apologia, att få igång samtalet om de stora frågorna i livet. Och frågorna om lidande och om det orättvisa lidandet, det är förstås en av de riktigt stora frågorna. Alla människor drabbas ju av lidande i olika mått och på olika sätt. Några drabbas väldigt mycket svårare än andra. Ibland så är det katastrofer som berör hela grupper av människor. Och vi kan ju tänka på Estonia som har varit mycket i media här, om vi tar ett svenskt exempel. Och emellanåt så är det ju händelser som berör stora delar av världens befolkning. Och förstås så är det ledande på olika nivåer när vi tänker på corona. Men vi befinner oss i en situation där som verkligen ställer de här frågorna om lidandet. Och när man talar om lidande, då kan man säga, då befinner man sig verkligen på kristendomens hemmaplan. Kristendomen är verkligen inte främmande för att säga någonting om de här frågorna. Det finns en hel bok i Gamla testamentet, Klagovisorna, som handlar om det här. Det finns mängder med klagosalmer. I centrum av kristen tro finns det en ensam, utblottad, svårt torterad människa som i några av sina sista ögonblick ropar på ett kors: min Gud, varför har du övergivit mig? Och det finns en mycket omfattande bok, Jobs bok, som tar upp den här frågan: hur ska man se på lidande? Så det är inte en fråga som är främmande för kristen tro. Och den här kvällen så ska jag försöka lyfta fram det som just Jobs bok har att bidra med. Och då ska jag sätta igång en PowerPoint-presentation här. Hoppas vi att det funkar. Så, varför händer detta mig, om Jobs brottning med Gud? Det som jag kanske vill säga allra först är att när man ställer såna här frågor om varför händer detta mig och om lidandet, så... Nu ska vi se här, varför funkar inte det? Nu. Just det, nu funkar. Då är det väsentligt
inte minst om man befinner sig i ett apologetiskt sammanhang där man ofta vill ge svar, att fundera igenom det. Går det att svara på den här frågan? Vissa frågor går det verkligen att ge svar på, konkreta, skarpa svar. Varför har jag bara 960 kronor på det här kontot? Ja, det kan man svara på. Ja, det beror på den lönen som har kommit in och de utgifter som har gått ut. Och man kan redogöra och svara för varenda krona som slutar då med att jag har 960 kronor kvar på det här kontot. Men det finns en mängd andra frågor som man inte kan ge den sortens svar. Utan där man snarast får resonera utifrån lite olika perspektiv. Varför vann Donald Trump valet? Du kan inte ge ett svar på det. Du måste ju titta på situationen i USA, den politiska situationen, ekonomiskt, socialt, andligt. Och försöka ge olika perspektiv. Vad var det som gjorde att valutgången blev som den blev? Så är det med kristen tro. Den ger inte ett exakt svar på frågan om det onda och lidandet, utan ger ett antal perspektiv. Om man läser i början av Bibeln så får man ett perspektiv om en god skapelse, om människor som har frihet och kan välja, och om ett avfall, ett syndafall som har ödelagt saker i Guds värld. Om man tittar i slutet av Bibeln så finns det ett annat perspektiv som hjälper oss att tänka kring det onda och lidandet. Nämligen att Gud en dag ska göra upp med det här. Och upprätta världen och döma det onda, och rättvisa ska skipas. Och om man tittar mitt i Bibeln på Jesus, på hans verksamhet och på hans försoningsstöd, så finns det andra ytterligare perspektiv som hjälper oss att förhålla oss till ondska, lidande i världen. Så det är mångfacetterat, och idag ska vi titta då på ett perspektiv. Och det behöver sedan sättas in i en helhetsbild av flera andra perspektiv. Vi ska titta på Jobs bok. En fantastiskt fascinerande, tragisk, på många ställen mörk bok. Det handlar alltså om en man, Jobb. Han bor i landet Us, och det betyder att han är hedning. Finns ingenting i boken som refererar till Guds förbund med Israel. Ingenting om Mose lag, ingenting om tabernaklet eller templet och offer. Han är en hedning. Men han relaterar till Israels Gud. Och utifrån hur hans liv blir så kämpar han förtvivlat med Israels Gud. Själv så använder han inte Guds namnet JHVH, förutom på ett enda ställe i boken, i första kapitlet, när han säger Herren gav och Herren tog, välsignat vara Herrens namn. Men för övrigt så talar han bara om Gud som El och Elohim och Adonai. Men att det är Israels Gud som avses, det blir alldeles uppenbart när Gud själv i slutet av boken talar. Då är det Israels Gud, JHVH, som talar till Jobb. Så han kämpar med Israels Gud. Vem var den här personen? Är det en riktig, verklig person? Ja, det verkar som flera ställen i Bibeln, både två ställen i Gamla Testamentet och ett ställe i Nya Testamentet, tar Jobb på allvar som en historisk person. Alltså att det vi ska studera ikväll är en återgivning av verkliga händelser. Hesekiel talar om Noa, Daniel och Jobb. Och Daniel är det ju ingen tvekan om att han var en historisk person. Så jag tror att det finns en historisk person här någonstans i bakgrunden. Men man ska nog tänka som man gör om en del filmer, att det här är based on a true story. Men regissören har tagit sig väldigt stora friheter. Därför att när man läser boken så kan man ju säga att det här är ett storslaget litterärt verk. Snarare som ett drama eller en teaterpjäs i olika akter. Och det är nog ganska uppenbart att de långa talen som man läser i boken inte är någon sorts stenograferade tal från den konkreta situationen. Det är snarare en konstnärlig gestaltning
av samtal som någonstans längre bak i historien har förts utifrån ett tragiskt livsöde, Jobb, och omgivningen runt honom. Boken är väldigt tydligt strukturerad, för att säga någonting bara om boken. Vi har inte tid att läsa de här 42 kapitlen och vi har inte tid att liksom citera själva boken så mycket. Jag får hålla mig rätt så mycket på ytan. Men boken är upplagd så här att det finns en prolog, en inledning och en avslutning. Väldigt tydlig del. I prologen så introduceras Jobb och så händer det förfärliga saker. Sen följer en klagan från Jobb när han utgjuter sitt hjärta över eländet som har drabbat honom, och vi ska snart titta på det. Och sen börjar det talas. Sen kommer dialoger, långa dialoger. Tre olika akter med tre av Jobbs vänner, Elifas, Bildad och Sofar. Och Jobb svarar dem var och en. Det finns inskjutet ett vishetspoem. Och sen kommer ett par monologer. Jobb har en monolog, en ny person, Elio, har en monolog och Gud har två monologer. Och så slutar det. I de här dialogerna och i monologerna, det som är huvuddelen av boken, så brottas man med den här frågan. Varför drabbar detta Jobb? Hur ska vi förstå att Jobb drabbades? Om man räknar tal, om man är intresserad av matematik, så är det väldigt mycket tal. Det är faktiskt 24 olika tal i Jobs bok. Människor är mycket talträngda, använder mycket blomsterspråk, alltså poetiskt utmålande. Lite främmande kanske i stilen för en rationell västerlänning. Men samtidigt väldigt emotionellt och starkt. Om man tar boken som helhet så utmanar den ju vår bibelläsning. Den som tänker så här att nej, men jag läser en vers i taget, eller jag läser ett kapitel i taget, får ju väldiga problem med Jobs bok. Därför att en mycket stor del av Jobs bok är falsk. Eller åtminstone bara halvsanningar. Därför att det som sägs från vännerna, och till viss del från Jobb, på några aspekter i alla fall, det är inte sant. Utan det kommer att kritiseras. Och därför så är Jobs bok en ganska stor utmaning för vår bibelläsning. Gud själv dömer ut de här tre talarna. Och säger, ni har inte talat sant om mig. Och därför är det här en bok man måste liksom titta på i sin helhet. Man kan inte bara ta en viss vers, för den kanske är just i ett tal av någon av dem som talar falskt, som inte har vishet, som inte har förstått situationen. Okej, då har ni en liten överblick över boken. Vad är det då som händer? Så här händer det. I landet Us fanns en man som hette Jobb. Det var en oförvitlig och rättrådig man som fruktade Gud och skydde allt ont. Så har vi en fin människa, moraliskt god människa, en andligt öppen människa. Och han fruktade Gud. Han vill relatera sitt liv till Gud. Och hittills så har han varit välsignad. Det har gått väl för honom. Med familj, med barn, med ekonomi, med social status. Och så händer det. Utan någon som helst förvarning, utan någon som helst synlig anledning, förlorar han all sin rikedom. Han har varit mycket förmögen. Nu förlorar han 500 oxar, 7000 får, 3000 kameler, 500 åsneston. Det är enorma summor ekonomiskt i antiken. Än värre, de som arbetar för honom dör. Allt hans tjänstefolk, alla hans anställda dör. Än värre än det, hans barn, 7 söner och 3 döttrar, 10 barn, dör. Och själv förlorar han hälsan. Han blir sjuk. Han vanställs till sitt utseende och får varbölder från huvud till fot. Hela hans liv, alla aspekter, slås sönder. Det vi möter här i inledningen, det är ju mänskligt lidande draget till sin absolut yttersta spets. Allt slags lidande drabbar Jobb. Både sånt vi kallar moraliskt lidande, därför att hans tjänare och barn de mördas.
det är ondskefulla människor som orsakar det. Och naturligt ont, därför det är naturkatastrofer som också dödar. Och dessutom är Gud tyst. Så, det här är en extrem situation. Och som jag sa, jag tror någonstans i historien är det en person som har drabbats på ett osedvanligt hårt sätt. Och det som vi sen får i boken, det är i Jobs bok. Det blir som att utifrån den situationen och de samtal som den situationen faktiskt ledde till, att vi får ett tankeexperiment. En teaterpjäs som utmanar oss att debattera den här frågan. Och frågan är, hur sköter Gud världen? Hur väl sköter Gud världen egentligen? Det ser ju helt katastrofalt ut. Titta på Job. Och då är vi i kontakt med den eviga frågan, så att säga. Hur sköter Gud den här världen? Det är detta som debatteras i boken. Och man kan få lite hjälp att förstå debatten om man sätter upp en triangel. Jag har det från en bibelforskare som heter John Walton. Och jag tyckte det var ganska klargörande hur att ha som ett enkelt hjälpmedel att tänka. Om man tänker en triangel där man har en spets som står för Guds rättvisa. Gud, han är rättvis. Och sen har man en spets som står för Jobs rättfärdighet. Och Job hävdar ju hela tiden att han är rättfärdig. Och sen har man en spets i triangeln som är principen om vedergällning. Det man sår får man skörda. Handlingar har konsekvenser. Synden straffar sig själv. Det finns ett förhållande här mellan att leva gott och bli välsignad, leva ont och drabbas av svårigheter. Principen om vedergällning, om sådd och skörd. Det som händer här i boken, det är att människor tar spjärn mot någon av hörnen. Och så måste man ifrågasätta något av det andra. Därför att när man tittar på situationen här med Job, så kan man inte hålla fast vid alla tre. De vänner som kommer, som borde ha tröstat Job, de tar sitt avstamp i principen om vedergällning. Det råder ingen tvekan om att den principen råder. Och de kan ju inte ifrågasätta Guds rättvisa. Hur skulle de kunna göra det? Gud är Gud. Den punkten som då, där det måste finnas ett problem, det är Jobs rättfärdighet. Så de försöker attackera den hela tiden. Job å andra sidan, han tar ju sitt spjärn i sin rättfärdighet. Därför att han har inte begått någon stor synd. Han accepterar principen om vedergällning. Och hans frågor blir, är Gud verkligen rättvis? Och han utmanar Gud och säger, Gud är orättvis. Så det här är en liten nyckel att tänka, var tar jag mitt avstamp? Och vilken av triangelspetsarna är det som ska utmanas? Vännerna, de har ingen tvekan. De hävdar vedergällningsläran. Och när man läser deras tal så blir de gradvis allt hårdare i domen över Job. De kan inte tänka någon annan tanke. Och ju eftersom Job inte vill medge någon stor synd, så måste de försöka utmana honom hårdare och hårdare. Det måste finnas någonting i ditt liv, i din historia, som är orsaken till det här. Job, du lider det rättvisa straffet för dina synder. Erkänn, omvänd dig, sök förlåtelse. Det är deras linje, det är deras hållning. Job, som svarar dem var och en, och det här håller ju då på i 3x3 talare, tre vänner. Håller tal, Job svarar, nästa håller tal, Job svarar, nästa håller tal. Och så går det så här. Och till slut så har de ju tröskat sönder det här, de kommer ingenstans. Jobs respons, det är i de här talen att han förstås sörjer över sin situation. Man möter en lidande, sargad person. Han hävdar hela tiden sin oskuld.
Det betyder inte syndfrihet. Ingen människa är syndfri utom Jesus Kristus. Och det är inte det jag menar, att han är utan synd. Men han hävdar, han har inte begått någon ny stor synd. Om man tittar på sitt liv när han var välsignad och levde frisk och rik och i välmåga, så är det inte så att han har syndat på något påtagligt sätt sedan dess och hamnat i det här. Så han hävdar att han är oskyldig till detta svåra lidande. Han vredgas förstås över vännernas okänslighet, och det gör han med all rätta. Det är de sämsta själasörjarna man kan tänka sig, hans vänner. Och det får de ju höra från honom. Han talar också hela tiden till Gud. Vännerna talar bara till Job. De verkar faktiskt mindre relaterade till Gud på ett personligt sätt. Job, han talar till vännerna, men han brottas också hela tiden med Gud och vänder sig till Gud och ropar till Gud och klagar inför Gud och frågar Gud, och man kan nog säga anklagar Gud. Och han söker förstås svar på frågan varför? Varför har detta drabbat mig? Han kan förstås se människor runt omkring sig som inte drabbas av det här. Varför just jag? Varför just nu? Varför just på det här sättet? Och han driver sina frågor ända till den punkten att han önskar en rättegång mot Gud. Han vill ställa Gud inför rätta och få bevisa sin oskuld och därmed få visa att Gud har varit orättvis. Och också få visa då att hans vänner har anklagat honom fel. De håller på att diskutera det här. Och till slut har de liksom, som vi känner igen från många diskussioner, man kör ett antal varv, ingen kommer ur sina hjulspår, och till slut så har diskussionen dött ut. Då dyker det upp en ny person. Då kommer en ung man som inte har talat om tidigare, men som tydligen har stått och lyssnat till det här och förväntat sig att Jobs vänner ska kunna reda ut situationen och klarlägga hur det hela är. Han heter Elihu. Och han har respekt för de äldre, hållit sig i bakgrunden. Men nu träder han fram. Och han menar att han bättre kan lösa den här frågan än vad de tre vännerna har gjort. Han är missnöjd med de andras argument. Och han går nu in lite som en ung sprätt för att var domare mellan Job och vännerna. Han håller fyra tal efter varandra, väldigt vältalig. Har ordet i sin makt. Men han säger inte mycket nytt. Han hävdar samma sak som Jobs vänner, nämligen vedergällningsläran. Fast han har en liten twist. Inte så att Job har med nödvändighet gjort en stor synd och därför har straffats på det här sättet. Men det är kanske något annat fel på Job, nämligen hans högmod. Att han är stursk. Och att han har någon sorts inre problem här. Och att därför är det som drabbar honom nu, det är en form av fostran, så att han inte längre fram utifrån sitt högmod ska begå någon annan allvarlig synd. Men han tänker fortfarande utifrån en form av vedergällningslära, relationen, den direkta kopplingen mellan synd och en konkret mänsklig situation i den här tillvaron. Så han tillför inte mycket nytt. När då den mänskliga dialogen har brutit samman, Jobs tre vänner, Elihu och Jobs försvar av sig själv, så händer det helt oväntade, det helt underbara. Gud själv tar till orda. Gud talar ur stormvinden. Och det som sker då i de två sista kapitlen i Jobs bok, det är att Gud dömer ut vännerna. Så äntligen får vi reda på vem som har rätt och vem som har fel. Vännerna har fel. Och det är Job som har talat riktigt om Gud och som har relaterat riktigt till Gud. En enorm befrielse från Job.
och vännerna försvinner och Eli adresseras inte ens. Hans bidrag är så ovillkommande så Gud ignorerar honom i tystnad. Alla försvinner ut i kanten så att säga och det är Gud och Jobb som är kvar. Och då håller Gud två längre monologer och talar till Jobb. Lika förvånande som det att Gud dyker upp, lika förvånande är innehållet i de två talen. Därför det första talet, när nu Gud har sagt att vännerna har fel, Jobb har talat rätt, så tänker man att Gud ska reda ut lite mer detaljerat. Okej, varför har vi nu den här situationen? Men det gör inte Gud. Utan när han sen ska svara Jobb så gör han det genom att ställa 64 nya frågor. Och som läsare blir man ju bara helt paff. Gud radar upp retoriska frågor. 64 i en lång rad som ett pärlband av frågor. Där alla frågorna har ett implicit svar som retoriska frågor har. Nämligen skillnaden mellan Gud som skaparen, som den oändlige, som den med total makt och kontroll och översikt. Och Jobb som en liten människa som skapade och inuti skapelsen. Och det leder ju fram till den här frågan. Det som Jobb har önskat, att ha någon sorts rättegång mot Gud och vinna över Gud. Är det en så jättebra idé? Att en skapad varelse försöker besegra Gud i en rättegång? I Guds andra tal, och det är minst lika förvånande, där möter vi inte 64 frågor, där möter vi två oerhört märkliga djur. Så Gud ger en mycket lekfull presentation av två märkliga och mäktiga djur, Behemot och Leviatan, som är mäktiga och stora och starka djur som Jobb inte skulle ha en chans att kontrollera. Och frågan är här, om du vinner över Gud och det är du Jobb som ska börja styra världen, hur ska du kontrollera de här? Så igen så är poängen, är rättegång mot Gud en så bra idé? Vad skulle hända om du, det är ju hypotetiskt, om du vann över Gud Jobb? Då var det ju du som skulle sköta världen. En lite sidospår här. De här djuren, Behemot och Leviatan, det har ju människor funderat på. Vad i all sin dag är det för djur? Man förstår att det, är liksom, det beskrivs som mäktiga och stora djur. Och människor har, en del har tänkt, åh, titta, det här är beskrivning av dinosaurer. Och en del av er har säkert hört den teorin. Så att det skulle syfta på nu utdöda djur. Andra har sagt att det syftar nog på flodhästar eller krokodiler, för människan farliga djur. Men det är nog ganska tydligt om man studerar beskrivningen om de här två djuren att det syftar varken på utdöda djur, som dinosaurer, eller på nu levande och farliga djur. För det står ju bland annat så här om Leviatan. Ur Leviatans näsborra stiger rök som från en kokande gryta på elden. Hans andedräkt tänder glöd, lågor slår ut från hans gap. Och inte ens dinosaurierna var eldslukande varelser som sprutade eld som sagans drakar. Jag tror faktiskt att det bästa sättet att tänka här är att Gud beskriver mytologiska varelser som man i samtiden där kände väl till. Oavsett om man trodde att de var verkliga eller inte så var det så att säga, begrepp som samtiden var mycket välbekanta med. Mytologiska, mäktiga, starka, fruktansvärda djur. Och det som är Guds poäng, det är inte att uttala sig om existensen av de här djuren utan att säga till Jobb, skulle du klara av att sköta skapelsen? För att datera upp om Gud hade talat till Jobb i vår tid så skulle ju Gud ha kunnat säga, för att anknyta till något teoretiskt och delvis mytologiskt i vår tid, skulle du kunna sköta alla multiversum?
för att göra en modern jämförelse. Okej, vi lämnar Behemot och Leviatan tills vidare. Vad är det som gör Job nöjd? Därför att en klagande, sörjande Job blir faktiskt nöjd efter Guds två konstiga tal. Ja, det är ett par saker som gör att Job, trots att han inte har fått alla svar, ändå är nöjd. Förstås är det fantastiskt att Gud söker upp honom. Det visar sig ju att Gud är personligt engagerad för Job. Vilken nåd att få möta Gud. Det är ju en enorm befrielse att Gud talar till Job utan att anklaga honom. För Gud upprepar ingen av vännernas anklagelse. Så Gud ger Job ett frikännande. Och därmed behöver inte Job utmana Gud i en rättegång. Och Gud försäkrar honom genom den här beskrivningen av skapelsen och av de här djuren som ingen människa har makt och kontroll över. Så försäkrar Gud Job om att Gud har all makt och all vishet som behövs. Så Job är nöjd med Guds tal. Han ångrar en sak, och det är att han inser att han själv har talat fel. Han har ju anklagat Gud för att vara orättvis. Flera gånger, ni ska veta att Gud har gjort mig orätt. Gud vägrar mig min rätt. Och nu inser Job att han har gjort precis som vännerna. De vänner som han har varit så arg på, han har upprepat deras misstag. Han har yttrat sig om ting som han inte vet. Han har inte sett hela bilden av Gud. Ändå har han anklagat Gud. Precis som vännerna som inte har sett hela bilden med Job har anklagat honom. De har begått samma misstag. Och Job kan uttrycka det så här. Ja, jag har talat om det jag inte begriper. Det som är för högt för mig. Det som jag inte vet något om. Det här är en översikt över boken. Och nu kanske ni har noterat att jag inte har sagt någonting om prologen. Och det är väldigt medvetet. Därför att vi som läser boken, vi börjar ju förstås från början. Och vi får med oss en scen som kastar ljus för oss över allt som sker. Men Job får aldrig någonsin reda på innehållet i prologen. Gud talar inte om det för honom när han möter honom. Det är bara vi som läsare som vet om att det var någonting som föregick Jobs lidande. Och det var inte en synd hos Job. Utan det var någonting helt annat. Boken börjar ju med en scen i himlen. En scen som Job aldrig får reda på. Aldrig får kunskap om. Under det här livet. Och den scenen är ju att en anklagare kommer inför Gud. Och det blir en diskussion om Job. Den rättfärdige Job som lever rätt. Och anklagaren säger, visst. Han ser ut att leva rätt och han ser ut att älska dig, Gud. Men det är inte så konstigt. Du är välsignat honom över måttan. Han älskar inte dig. Han älskar bara dina gåvor. Och det anklagaren gör är att han säger, Gud, syftet med den skapelse du har gjort, att människor ska leva i relation och kärlek till dig, det syftet har misslyckats. Inte ens den mest rättfärdige, Job, älskar dig. Han älskar bara de gåvor du ger till honom. Och det är ju den situationen som anklagaren får rätt att ta bort alla gåvor från Jobs liv. Ända till den punkt att han får inte ta Jobs liv. Men allt annat får han ta ifrån Job. Och det här innebär ju att Job, utan att veta om det, har dragits in i en andlig strid mellan Gud och anklagaren. Där Job kan vinna en andlig seger för Gud. Mitt i det lidande som han utsätts för. Så när Job tycker att Gud ignorerar honom som allra mest. Så är Job faktiskt som viktigast för Gud. Edith Schaeffer, Francis Schaeffers hustru, och hon skrev också många, många jättefina böcker. Hon tar ett exempel om en typ av kinesisk teater. Hon var född och uppvuxen i Kina.
Och då finns det tydligen en form av kinesisk teater där man har dubbla scener, inte bredvid varandra utan ovanpå varandra. Ovanför varandra som en tvåvåningsscen. Och det innebär att de som är på den nedre scenen ser inte vad som sker på den övre scenen. Men händelser på den övre scenen kan ha betydelse för händelseförloppet på den nedre scenen och vice versa. Här finns två nivåer, två världar som man inte kan se från den nedre till den övre. Och ändå så kan det finnas en relation dem emellan. Och det är precis vad prologen visar. Att Job var insatt i en sån situation. Och att det fanns mycket mer i situationen än vad som bara var synligt när man direkt tittade på Job. Kommer ni ihåg den här bilden? Det som är problemet med vännerna, de tre vännerna med Elihu, det är att de tar sin utgångspunkt principen om vedergällning och tar den för helt självklar. Och så utmanar man Jobs rättfärdighet. Job tar utgångspunkt i sin rättfärdighet, accepterar principen om vedergällning och utmanar Guds rättvisa. Men det som Jobs bok säger till oss, det är att vi måste utmana principen om vedergällning. Det finns en lag om sådd och skörd. Men den har en eskatologisk tillämpning. Den har ingen absolut tillämpning nu och på för den enskilda människan i det enskilda livet. Och därför måste man utmana principen om vedergällning. Det är den som de borde ha satt frågetecken för. Och så borde de ha vilat i att Gud på sikt kommer att visa sig vara absolut rättvis. Och vilat i att hans vishet styr världen. Och hans vishet, där finns det fler faktorer än de som vi ser just nu. Precis det här talar Jesus om i Johannes 9. Där är en situation där lärjungarna och omgivningen konfronterar Jesus med vedergällningens princip. De har träffat en man som var född blind. Och det här sätter ju vedergällningens princip på sin spets. Lärjungarna frågade Jesus, rabbi, vem har syndat, han själv eller hans föräldrar, eftersom han föddes blind? Vem har synd? Varför är han blind? Ja, det måste bero på synd. Men vem är det som har syndat? Är det han? Men han föddes ju blind. Så han hann ju inte synda. Men är det hans föräldrar? Men varför har det då drabbat deras barn? Alltså vedergällning, det verkar inte stämma här. Jesus, red ut, visa oss nu hur vedergällningens princip gäller. Och Jesus upphäver den som en sån lagbunden princip. Och Jesus svarade, varken han eller hans föräldrar har syndat. Men Guds gärningar skulle uppenbaras på honom. Och så riktar Jesus blicken framåt. Inte vad som har orsakat det här. Utan hur detta på sikt ska helas och upprättas. Nämligen genom att Gud griper in i världen. Det finns väldigt, väldigt mycket mer att säga om Jobs bok. 42 kapitel kan man inte sammanfatta på 40 minuter. Men jag har försökt lyfta fram några huvuddrag som inte ger alla perspektiv som kristen tro ger på lidande och mörker och svårigheter. Men som ger ett av flera viktiga perspektiv. Nämligen att våga lita på Gud. Också i de situationer som är djupt orättvisa. Därför att det finns så mycket mer i det som vi inte ser. Och därför ska vi inte för snabbt anklaga Gud för att vara orättvis eller inte veta vad han gör. För det kan vara så att vi inte vet vad hela situationen faktiskt innebär i nuet. Och vad hela situationen, båda scenerna, båda nivåerna, vad det kommer att leda till på sikt. Och därför så blir Jobs bok
en utmaning till oss att tänka igenom Guds storhet, Guds vishet, Guds makt och fortsätta att lita på honom också i de situationer när vi inte förstår honom. Då tror jag att jag sätter punkt där. Jag ska säga att på svenska finns det inte jättemycket material om Jobs bok. Det finns en väldigt, väldigt fin kommentar. Vi ser här om jag borde kanske skippa den här presentationen. Ska se om jag klarar det. Det finns en väldigt fin bok som heter Jobb och hans Gud av Gösta Eriksson och Kristina Jonasson. Det är en bok som har rätt många år på nacken, så jag tror man behöver hitta den på antikvariat. Och på engelska så finns det flera fina kommentarer av John Walton som jag nämnde, och en man som heter Tremper Longman, om jag skulle rekommendera ett par stycken. Men jag stoppar där, och så kan vi snart fortsätta med frågor, invändningar och kommentarer till det här. Ska bara försöka stoppa den här PowerPoint-presentationen. Okej, okay. Over to you, Martin. Tack så mycket, Stefan. Ska se. Så, tack så mycket Stefan. Tack för den genomgången. Och då har vi en liten paus för din del från föredraget och för oss andra att också fundera lite grann på vilken typ av frågor och reaktioner, reflektioner vi vill dela. Jag har frågefönstret öppet, så passa på och skriv era frågor där. Så kommer våra panelister Stefan och Ray vara redo att möta dem. Men innan vi sätter igång med era frågor så ska Ray säga någonting om vad som är på gång i övrigt Apologia. Så varsågod Ray. Ja, hej. Jättekul att ni är många som är med och tittar ikväll. Som ni förstår är det ett väldigt ovanligt år, och normalt sett så har vi som är medarbetare i Apologia väldigt många uppdrag att åka runt till olika församlingar och bibelskolor och annat för att tala och undervisa. Vi har inte lika många kallelser i år, men samtidigt så har vi även i fortsättningen våra utgifter i form av våra löner och hyran för vårt kontor med mera. Vi vill gärna kunna fortsätta att bjuda på väldigt bra material som webbinariet som ni har tagit del av ikväll. Men det är gratis för er naturligtvis, men det finns ändå en kostnad för oss. Så vi hoppas att du ska kunna vara med och stötta Apologias arbete genom att ge en gåva till Apologias arbete. Och information om hur man gör hittar du väldigt lätt på Apologias hemsida. Som ni vet så brukar vi också ge ut många spännande böcker på svenska som har apologetiskt tema. Den senaste boken som har kommit ut på Apologia förlag är den här. Olika och jämlika, manligt och kvinnligt ur ett kristet perspektiv av Olof Edsinger. Ni vet att Olof är inte alls rädd för att ta sig an lite kontroversiella frågor, och så är det verkligen med den här boken. I den första delen så ger han en historisk överblick över feminismens utveckling ända från 1700-talet och ända fram till vår tid idag. Och i den andra delen så vill han vädra lite grann de här frågorna om vad är det egentligen som är manligt och kvinnligt? Vilka likheter finns det? Vilka olikheter finns det mellan manligt och kvinnligt? Och sen i den tredje delen i boken, då tar han sig an de här kontroversiella och svårtolkade texterna i Nya Testamentet, som att mannen ska vara kvinnans huvud och att kvinnor ska tiga i församlingen med mycket mer, och försöker att ge väl resonerade svar. Han vädrar lite olika tolkningar för att försöka att landa på den som han anser är den rimligaste tolkningen.
Sen i Apologia har vi också Apologia-grupper som finns runt om i landet. Det är grupper på ja, ett par personer, mellan 5 och 10 personer, 5 och 20 personer ibland, som träffas lite regelbundet för att studera apologetiskt material tillsammans och diskutera och vädra frågor och skärpa varandra i det apologetiska uppdraget. Just nu finns det apologia-grupper i Lund, Uppsala, Karlstad, Tranås och Örebro. Så om du bor i eller nära någon av de här städerna så skulle det vara jättekul om du kunde gå med i en lokal apologia-grupp. Om du inte har en apologia-grupp nära dig men är intresserad av att starta en, så får du gärna höra av er till oss här på kontoret. Och så kan vi hjälpa er och förhoppningsvis sätta dig i kontakt med andra personer som också är intresserade. Vi har just nu 4 distanskurser som vi har i Apologia. Just nu under den här terminen så har vi den här klassiken Förklara och försvara, som är en introduktionskurs till kristen apologetik. Och sen vi lanserade den för var det 1,5 år sedan. Är det kanske närmare 150 personer som har gått den här kursen. Vi har en bok som är en bibelöversikt som Martin håller i. Den heter Boken som förändrar världen. Vi har 2 nya kurser som vi erbjuder just nu. Och det är Kartor över verkligheten. Det är en kurs som Stefan håller i som handlar om olika världsåskådningar. Och sen har Mats Selander en kurs som handlar om kristen själavård. Det är för sent att hoppa på de här kurserna just nu under höstterminen, men vi kommer också att erbjuda dessa kurser i repris under vårterminen och förhoppningsvis även kursen Vänner och fiender, naturvetenskap och kristen tro med Mats Selander. Ja, jättekul att ni har varit med och tack så mycket för att ni vill stötta vårt arbete i Apologia, Centrum för kristen apologetik. Tack så mycket, Ray. Då ska vi göra så här att vi tar upp. En bild på oss alla 3 tillsammans. För nu ska vi börja ta oss an frågorna och de börjar trilla in gott om sådana frågor. Innan vi ger oss på dem så har Nils önskat att Stefan visar böckerna igen. Kan du hålla upp de böcker som du tydligen visar? Där hade Jobb och hans gud av Gösta Eriksson, Kristina Jonasson. Den är utgiven på Samförlaget 1995. Och sen så nämnde jag ju 2, men jag har de böckerna bara i elektronisk form så jag kan inte hålla upp de här kommentarer av 2 amerikaner, John Walton och Tremper Longman. Jättebra. Tack Stefan. Då ska vi se, nu ska jag börja servera frågorna. Ni kan fortsätta skicka in under tiden som vi går igenom dem så får jag upp dem på min lista här. Kan inte lova att vi kommer gå igenom alla frågor, men vi sätter igång. Då ska vi se här. Första frågan går till dig, Stefan. Kan man som kristen vänta sig att leva ett välsignat liv här och nu, eller gäller det först i himlen? Ja, det finns ju löften om välsignelse och framförallt att den som är kristen redan har fått del av all den himmelska världens välsignelser i Kristus Jesus. Så alla kristna har ju del av välsignelser. Och de allra största välsignelserna handlar ju om att vår synd är förlåten och att Gud har adopterat oss som sina barn och att han har gett oss sin ande och vi har ett hopp och så. Och sen ger Gud oss kontinuerligt välsignelser på olika plan i vårt liv. Men det finns ingen löften om att den som är kristen ska leva i kontinuerlig välsignelse på alla områden hela tiden och aldrig drabbas av det som är en del av den fallna livets villkor av
onda människor som förstör saker, av en destruktiv kultur som ställer till det, av sjukdom. Alla kristna dör ju, och de flesta dör ju av sjukdomar. Man möter motgångar och smärtor av olika slag. Och här finns det ju en del förkunnelse som jag skulle säga är orealistisk och obiblisk. Genom att man lyfter fram välsignelser, löften om välsignelser, men tillämpar dem på ett sätt som ger en felaktig bild av vad det är att leva som kristen. Guds löften om välsignelse kommer gå i liksom fullständig fullbordan först när Jesus kommer tillbaka. Och innan dess så är det liksom partiella upplevelser som vi har av Guds välsignelse. Tack. Då skickar jag den här frågan till dig, Ray. Ibland har jag hört att prövningar i livet är till för att dra oss närmare Gud. Den Gud älskar agar han, citattecken. Men då blir man nästan rädd. Vågar man be Gud att ingripa? Ja, jag tror det. Alltså, vi har ju flera uppmaningar i Nya Testamentet. Först och främst att vi ska komma till Gud med det som tynger oss. Det som vi oroar oss för. Vi ska ta det och lägga fram det inför Gud. För vi vet att det är han som har makten att kunna göra någonting åt vår situation och andra människors situationer. Men sen just det där att den som Gud älskar aga Gud. Ja, det, så vitt jag vet så står det inte i Bibeln, fast det är ett talspråk som vi har. Och det ligger en hel del sanning i det, men det är ingenting som man behöver gå och vara rädd för hela tiden. För när Gud agar är det alltid med ett syfte att Gud ska få oss att vända om från det som vi gör fel. Och sätta oss på den rätta stigen igen i vårt liv. Så att om vi har gått fel eller om vi håller på med att gå fel. Och Gud tillrättavisar oss genom att aga oss. Då är det bara en bra sak. Och det kan vara trots allt smärtsamt. Men det är en bra sak som jag tycker att människor med facit i hand kan titta tillbaka på. Och vara glad för att Gud faktiskt har gjort det. Själva uttrycket finns faktiskt i Hebreerbrevet 12. Det finns i Hebreerbrevet, okej. Okay. Det bara visar att jag inte läser Bibeln tillräckligt mycket. Så, ja. Jag är avslöjad. Tur att inte vedergällningsprincipen gäller dig. Jag skickar nästa fråga till dig, Stefan. Om nu Jobs bok inte är helt sanning, om den har blivit förskönad, varför är den då med i Bibeln som en bok? Hur går det ihop med tron på Bibeln som Guds ord som ofelbart och så vidare? Ja, här behöver vi ju tänka igenom hur vi ska tänka kring Bibelns texter. Alltså en text kan ju vara sann utan att återge alla detaljer ett historiskt förlopp. Alltså om man tar Jesu liknelser så presenterar de ju sanningar. Om de tar den förlorade sonen, det behöver ju inte tvunget ha funnits en pappa med två söner och så hela det händelseförloppet, utan det är ju en liknelse, en berättelse som Jesus tar. Kanske det fanns i bakgrunden ett känt exempel, en skandal som hade skett där någonting liknande hade hänt och Jesus bygger upp sin berättelse utifrån det. Det vet vi inte, det skulle kunna vara så. Det spelar ingen som helst roll för själva poängen i Jesu liknelse om den förlorade sonen. På precis samma sätt är det ju med Jobs bok. Det är ju en bok som diskuterar, kan man säga, teologi. Och man hade kunnat tänka sig att det här var en helt skönlitterär bok. Alltså att det var konstruerade gestalter och helt konstruerat händelseförlopp som ville diskutera hur ska vi tänka om lidandet i världen. Och det hade ju inte gjort boken mindre sann. Men nu verkar det ju som att det här går tillbaka till en historisk händelse.
Och att sen en författare har tagit den historiska händelsen och gjort ett litterärt verk. Och man kan ju förstås tänka sig att allt det här är en filminspelning, att allt hände exakt så här och att alla vänner sa exakt det här. Men man får ju vissa problem då i en kultur där man inte stenograferade alla de här långa talen. Som folk ju verkar hålla rätt så spontant där, hur har man fått ner dem i text och sådär. Så jag tycker att det verkar mycket mer naturligt att tänka att det här är based on a true story. Men det är en författare som har använt den berättelsen som underlag för den här fantastiska boken. För att få en riktigt intressant situation att diskutera de här frågorna. Sköter Gud världen på rätt sätt? Så det här innebär inte alls ett ifrågasättande av Bibelns sanning eller Bibelns inspiration eller så. Inte alls. Tack. En till fråga om Jobs bok som litteratur. Jag skickar den till dig, Ray. Jobs bok är tunglast eftersom den innehåller så mycket upprepningar. Räcker det inte egentligen att läsa början och slutet och bara kort läsa några av vännernas tal? Ja, jag måste erkänna att det har jag gjort ibland. Ja, det är väldigt mycket upprepningar där. Men samtidigt så måste det finnas ett värde i just den här cykliska berättelsen, att de liksom kör fast och hjulen bara spinner i samma hjulspår där under så lång tid. Och det är kanske för att vi på ett känslomässigt plan ska låta den här berättelsen sjunka in. Att smärtan och lidande, det är något som är väldigt tungt i många människors liv. Och det är många människor när de befinner sig i en sån situation, de saknar möjligheten att kunna se ljuset i slutet av tunneln. Och så jag tycker att just de här nästan oändliga upprepningarna i Jobs bok fyller en viss funktion där för att skapa den här känslan. Och precis när man har liksom snöat in sig i det där, då bryter Gud tystnaden. Där i kapitel 42 tror jag, när Gud plötsligt börjat ställa de här 64 frågorna. Så det är som att man blir så kort, så närsynt på sin situation och ser bara sin misär och eländet och orättvisan och allting runt omkring, att man inte längre kan se Gud. Och vad Gud håller på med att göra bakom kulisserna i den övre scenen som Stefan berättade om. Att man blir bländad när Gud äntligen bryter tystnaden och visar sig. Nu, vi har naturligtvis inga garantier på att Gud kommer att bryta in i vår situation på ett så synligt och påtagligt sätt som Gud gjorde med just Jobb. Den här prologen som Stefan nämnde här, där liksom anklagaren kommer och anklagar Jobb inför Gud. Gud hade mycket lätt kunnat berätta för Jobb om allt det där. Men Jobb fattar inte. Jag är ju mycket stolt över dig. Jag lät dig gå igenom det här för att jag visste att du var så bra, att du skulle klara dig. Men istället får han de här anklagande frågorna. Vad var du när jag skapade universum? Skulle du kunna råda över dessa odjur? Och jag ser väldigt stora likheter mellan Jobs bok och även Ruts bok med berättelsen om Noomi. Hon är ju en kvinnlig Jobb i Bibeln. Hon har också mist hela sin familj. Hon har också lidit något fruktansvärt och hon har också känt sig övergiven av Gud. Hon får också en upprättelse, en ny familj i slutet av Ruts bok. Men inte hon heller. Hon får inte heller någon förklaring till varför hon måste gå igenom det. Men på något sätt med både Noomi och med Jobb så finns det en tro och en förtröstan som ligger där som grund under alla de här anklagande frågorna som man ställer till Gud.
Och det är någonting som jag anser är väldigt viktigt för oss idag. Ja, men vi kanske inte alltid kommer att få förklaringar till varför vi har behövt gå igenom det ena eller det andra. Men om vi har en anledning att lita på att Gud är god, att Gud är suverän och att Gud kommer att skipa en slutgiltig rättvisa, då kan vi fortsätta att gå fram i tron. Tack så mycket, Ray. Stefan, jag kombinerar två frågor till dig här. Kan vi förstå vad Gud egentligen vill ha ut av att låta Jobb lida? Gud känner Jobb. Är det nödvändigt att anklagaren måste veta, så att säga, äktheten på Jobbs tro eller kärlek? Eller är det Jobb själv som måste veta? Och i relation till syftet här också, något slags högre syfte eller vad Gud vill få ut av det. Med vilken rätt låter Gud Jobbs tjänare och barn mista livet för att på något sätt prove a point, så att säga, att göra en poäng på det här sättet? Mm. Ja, det här väcker ju många viktiga frågor. På ett plan behöver inte Gud veta någonting, eftersom han vet allt på förhand. Och Gud behöver inte liksom veta om Jobs kärlek är äkta eller så. Ändå så kan vi ju se i Bibeln att Gud, och i historien, att Gud interagerar med människor i en sorts verklig, riktig relation. Alltså att vad vi gör har någon sorts betydelse. Det är inte bara ett förutuppgjort spel. Och man kan se att man kan tänka på Abraham-storyn och utmaningen att offra Isak. Och det finns andra situationer där människor inför Gud visar hur någonting verkligen är. Så det är inte utan betydelse för Gud att vi visar sånt som han på ett plan redan visste. Prologen går inte igenom för oss. Vem är det exakt som behöver vad här? Är det anklagaren som behöver bli avslöjad? Är det Jobb som behöver lära sig någonting? Är det Gud som... Detaljerna får vi inte. Men vi får den här situationen att det är någon sorts test, någon sorts utmaning där anklagaren säger att det här är fake, att människor älskar dig. Och Gud tillåter den här utmaningen. Och då verkar det ju kanske i huvudsak vara för anklagarens skull, eller som ett sätt att vinna en seger över anklagaren. Alltså, Jobs trofasthet blir ett nederlag för anklagaren. Och i processen så lär sig Jobb någonting som han inte visste tidigare eller kunde tidigare, att han måste lita på Gud också när han inte förstår eller ser eller bara har en liten del av bilden. Så har han anledning att sätta sin tillit till Gud. Och det är ju det som är visheten i Gamla testamentet. Att inte sätta sin tillit till sitt eget begränsade förnuft och sin egen begränsade förståelse i nuet. Utan det är Herrens fruktan som är vishetens begynnelse. Att man tar in fullt ut vem Gud är i sin bedömning. När det gäller de som då förlorade livet längst vägen, så det är klart att det känns som ett inte bara känns, det är i sig självt då ett moraliskt problem. Men där måste man ju säga så här, två saker. Dels att Gud, som är vår skapare och som har gett oss livet, han har förstås rätten att ta vårt liv när som helst. Det går inte att säga att det är moraliskt fel. Det är moraliskt fel om jag tar en oskyldig människas liv. Men Gud, som vår skapare och som ger oss livet, han har förstås också rätten att ta tillbaka det livet. Och det gör han ju med var och en av oss. Alla dör. Så det är i sig inte moraliskt ont. Och det andra som man ska säga är, vi har ingen aning om hur Gud kompenserar dem på andra sidan.
Därför att det vi ser här i texten att här är ett antal personer som går under. Det är inte det sista som sker i deras existens, utan det finns ju en fortsättning. Och därför så måste man avhålla sig från att säga fy vad orättvis Gud var mot de här individerna. För vi har ju inte sett fullheten av hur Gud kommer att agera i relation till dem. Ja, jag förstår ju självklart liksom känslan och reaktionen som finns i frågan. Jag delar den helt och hållet. Men om man börjar reflektera kring det så får man inte vara för snabb att döma ut Gud moraliskt här. Okej, tack. Vi har pratat mycket om Guds allmakt här. Ray, hur undviker man att hamna i en fatalistisk Guds uppfattning? Och du kanske ska förklara vad man menar med fatalism innan du svarar på frågan. Ja, vet inte den som ställer frågan om han eller hon menar att någon form av determinism, väldigt hård determinism där Gud har på något sätt i förväg bestämt allting som ska ske på jorden. Om det är det som ligger bakom frågan, det är det i alla fall så jag förstår det. Men jag tycker att det finns väldigt mycket i Bibeln som ger oss god anledning att inte tro på en fatalistisk Gud. Och kanske det främsta skälet är just moraliskt ansvar. För just vi ser väldigt tydligt i Bibeln att människor är moraliskt ansvariga för sina handlingar. Det är någonting som hela den bibliska berättelsen bygger på. Att människan har gjort uppror mot Gud och har betalat ett pris för det och fortsätter betala ett pris för det. Men att Gud har den här långa processen av att återupprätta den fallna mänskligheten och hela den fallna skapelsen. Så att om människan ska hållas moraliskt ansvarig för sina handlingar, då förutsätter det att människan också är fri. För att den som inte är fri inte kan hållas moraliskt ansvarig för sina handlingar. Om vi tar ett exempel. Om jag... Om jag sitter i fängelse så kan inte någon klandra mig för att jag inte åker och hälsa på min mamma. För jag är inte fri att kunna åka och hälsa på min mamma. Men ja. Så det är mycket moraliskt ansvar, eller hela moraliska ansvaret som vi möter i det här livet förutsätter att vi är faktiskt fria. Och om Gud har gett oss friheten att kunna agera så att vi är moraliskt ansvariga, då utesluter det möjligheten att Gud i förväg har förutbestämt precis allting som ska ske och hur allting ska hända. Och jag tror också att Gud är lite mer dynamisk än så. Att Gud också lever i den här dynamiken med hur människor faktiskt agerar här på jorden. Så att allting inte är förutbestämt. Utan Gud ser allting utifrån sitt eviga nu. Allt som sker på hela den här tidslinjen som utgör mänsklig historia. Så att det är ingenting som kommer som en överraskning till Gud. Men ändå att Gud interagerar med det som sker i vår tidslinje. Mm. Tack. Fråga till Stefan. Vill du säga någonting om hur Jobs bok förhåller sig till Ordspråksboken? Finns inte vedergällningsprincipen ganska tydligt där? Hur läser vi Ordspråksboken om vi inte ska tro på vedergällningsprincipen? Mm, vad bra. Både Ordspråksboken och Jobs bok kan man ju kategorisera som vishetslitteratur, fast då av lite olika slag. Och det är ju uppenbart att det finns en viss form av sådd och skörd. Själva den värld som Gud har skapat är ju sån.
Om jag inte sover så blir jag trött. Om jag inte sover på flera dygn så blir jag ohyggligt trött. Och jag skördar liksom det som jag har sått. Om jag investerar hårt i arbete så följer det ju oftast en frukt av det. Om jag äter fel eller om jag röker eller om jag gör olika saker så finns det ju liksom en ökad risk, en procentuell risk för olika saker. Och det är också när det gäller att göra gott. Om jag investerar i andra människor så det är klart att jag ofta får tillbaka. Om jag gör gott så möter jag godhet. Så det finns en generell princip om sådd och skörd. Och därför är det viktigt att tänka i sitt liv att man investerar så att säga, i det som är rätt, i det som är gott. Att man, för att inte bara tänka ekonomiskt, då, att man investerar i relationer, att man investerar i sin familj. Därför att det ger frukter längre fram. Men det är viktigt att se då att det är inte en absolut mekanisk princip. Och det viktigaste, eller det tydligaste stället här som kan hjälpa oss att tänka kring det, det är ett ställe hos Paulus där han talar om just lagen om sådd och skörd. Och så gör han ett väldigt viktigt tillägg i Galaterbrevet 6. Galaterbrevet 6, vers 7. Låt inte bedra er, Gud lurar man inte. Vad man sår får man också skörda. Här har ni lagen om sådd och skörd. Vad man sår får man också skörda. Den som sår i sitt kött, alltså i den gamla syndfulla naturen, ska skörda förgängelse ur köttet. Alltså på sikt leder det bara till död för en människa. Men den som sår i anden ska skörda evigt liv genom anden. Okej? Så här har vi en princip om sådd och skörd. Och så fortsätter Paulus. Låt oss inte tröttna på att göra det som är rätt. När tiden är inne får vi skörda, bara vi inte ger upp. Alltså det där uttrycket, när tiden är inne. Och det avgör faktiskt inte vi i alla frågor, när tiden är inne för att skörda. På en hel del områden är det så att den tiden är inne först när Jesus kommer tillbaka. Alltså en hel del av det vi har sått får sin uppfyllelse först eskatologiskt. När Herren kommer tillbaka. Vi ska ändå fortsätta och så göra det goda. Trots att vi inte skördar. Och det här gäller på andra områden också. I en fallen värld är det så att du kan rent konkret lägga ner mycket på att så. Och du gör det helt rätt och du arbetar hårt. Och så blir det total missväxt. Så du har sått men du får inte skörda. Och så kan det ju vara. I en familj att en person lägger faktiskt sår in godhet och omsorg och kärlek och så sviker den andra. Så trots att man har sått så skördar man inte det som borde vara skörden av det man har gjort. Och det finns massor med områden där lagen om sådd och skörd inte fungerar på det här mekaniska och omedelbara sättet. Den fungerar så att säga, i viss mening generellt, vårt liv är så här. Guds löften om att vi ska få skörda välsignelse fungerar eskatologiskt 100%. Men där inemellan så finns det väldigt många kaotiska situationer. Väldigt många situationer av missväxt där man inte får, kan skörda. Och av en utdragen process där man först får skörda längre fram. Så här måste vi kunna ta in tillvarons komplexitet. Och vi måste se att ordspråksboken kan tala om det här. Och sen måste vi ta in andra delar av Bibeln som visar oss att vi får inte misstolka lagen om sådd och skörd till det här enkla, snygga, mekaniska systemet. Jobs bok visar ju att så är det absolut inte. Så här behöver vi ett bibliskt helhetsperspektiv och vi behöver det här med ett flertal perspektiv. Livet är mer komplext än att du kan förstå det bara ur en synvinkel. Du måste ta in ibland kompletterande perspektiv. Ja, jag kan tillägga här att
Det är en del människor som läser den här versen som Stefan läste ur Galaterbrevet och menar att ja, men en del av Bibelns författare förespråkar en form av karmalag här. Det som man sår, det får man också skörda. Och det är många böcker som är skrivna av nyandliga författare som citerar just den här versen. Men det är väldigt viktigt att poängtera just att karmalagen är så opersonligt. Och det är allt annat än det som vi möter i den bibliska världsåskådningen. Där vi ser att det är inte något opersonligt system som bara rullar på. Utan det är en gud, det finns en gud där som ger belöning, som ger skörd, som välsignar det som vi anstränger oss för att göra när vi anstränger oss för det goda. Vi kan ju tänka här på centrum i vår tro. Jesus sådde bara gott. Jesus sådde bara gott hela tiden. Men han skördade inte bara gott. Fiender runt omkring honom, kritiker runt omkring honom, Judas som svek honom, förrådde honom, lärjungarna som svek honom, det religiösa ledarskapet som tillfångatog honom, rättegång som är en skenrättegång, anklagelser som är falska, tortyr som är rättsvidrig och sen en avrättning. Så det borde vara uppenbart för kristna att man kan inte tänka så. Alla som sår gott under sin livstid skördar också under sin livstid enbart det de har sått. Utan i en fallen mot Gud fientlig värld så finns det många fler faktorer som spelar in. Tack för det. Vi ska ta ett par frågor eller så till. Vi börjar närma oss tiden då det är dags att avrunda för ikväll. Men jag ska återigen försöka mig på att slå ihop flera frågor här som har att göra med en slags personlig tillämpning av Jobs bok då. Var det bra att Job klagade på Gud, att han anklagade honom? Hur ska man i så fall kunna anklaga Gud och samtidigt ge Gud ära? Med tanke på att Gud vill höra det vi känner. Och man kan tänka sig att vi har jämfört Job med andra bibliska böcker. Man skulle kunna jämföra Job här med Saltaren då, där människor så att säga, tycks anklaga Gud på ett sätt som får stå med i Guds ord också. Eller är det så att när man anklagar Gud så håller man på med någon slags självförsvar, att försvara sig själv som egentligen har sitt ursprung i synden. Så vad kan vi lära oss av så att säga, den hållning som Job har i relation till Gud? Och på vilka får vi anklaga Gud och i så fall på vilka sätt? Så jag ställer den till dig då, Ray. Ja, tack för de här frågorna. Jag såg att det var flera olika frågor som är besläktade där. Jag tycker att det är ganska tydligt i Bibeln att det är många människor som ställer sina frågor, som ropar ut till Gud och som anklagar Gud, som inte förstår varför de måste gå igenom just det som de går igenom. Men så vitt jag vet är det bara här i Jobs bok att Gud ger svar på tal. De andra gångerna så verkar det funka helt okej. Okay. Liksom att människor får ösa ur sig sin ilska, sin vrede, sin besvikelse över en Gud som verkar gömma sig för människor. En Gud som verkar slå dövörat mot våra böner och allt annat. Gud är stor och Gud förstår ändå vad vi har i vårt hjärta. Gud ser ändå vår livssituation. Så att när vi kommer och lyfter fram vår besvikelse och vår ilska och våra frågor och våra anklagelser för Gud, det kommer inte som någon överraskning för Gud. Han vet ju det redan. Och han tål det, helt enkelt. Men visst skulle man också kunna lyfta locket på den här bilden och se den här stora bilden och allt som sker bakom kulisserna som vi får en inblick i här i Jobs bok. Där vi ser att människan är ju ingenting i jämförelse. Och vi har den här liknelsen som återkommer flera gånger i Bibeln, i Jeremia och sen i Romarbrevet och lite fler platser om liksom, krukmakaren och en lerkruka. Och kan inte krukmakaren friheten att göra precis vad man vill
med den här lerklumpen. Man kan skapa en väldigt fin och vacker urna eller vas eller någonting. Eller så kan man göra en kloss som man ställer framför dörren så att vinden inte blåser där. Någonting. Men det är lerklumpen har ingen rätt att ifrågasätta vad krukmakaren gör. Så det finns också som ett perspektiv här, att vi är ju den här lerklumpen och Gud är krukmakaren. Och för vissa människor så väljer Gud att använda oss på ett sätt och han väljer att använda andra människor på andra sätt. Mm. Och det förstår vi inte alltid utifrån vårt begränsade perspektiv här och nu. Det är många människor som kämpar, kanske som ledare för en liten kristen organisation eller en liten församling och undrar varför Gud inte välsignar som den här pastorn som har ett jättestort arbete, en jätte, liksom, mega församling med tusentals medlemmar och som säljer böcker i hundratusentals exemplar med mera. Ja, det var inte Guds plan för just dig i din tjänst, men det viktiga är att fortsätta att vara trofast i tjänsten som Gud har kallat dig till. Men ja, det är klart att ibland så kommer vi att bli frustrerade och vilja ställa de här frågorna. Och ja, Gud är tillräckligt stor för att han klarar sig. Jag tycker det är ganska viktigt som Ray säger här. I Jobs bok är det ju så att när ledaren drabbas så säger Job först: Herren gav och Herren tog, lovat vara Herrens namn. Och vid allt detta syndade inte jobb. Så då han accepterar lidandet och han ger Gud äran, som frågan var här. Men sen när liksom lidandet biter sig fast så sitter ju faktiskt inte jobb där och säger lovat vara Herrens namn. Utan han utgjuter sitt hjärta och han anklagar Gud. Och Gud tillrättavisar inte jobb för att ha gjort det när Gud sen kommer in och talar till jobb. Så det finns ingen kritik mot det. Och jag tror att en av nycklarna här är att jobb sluter inte sitt hjärta för Gud och anklagar Gud. Ni vet, man kan bli anklagad av en person som inte vill ha kontakt med den, som bara på håll är bitter mot. Men så är ju inte jobb. Han söker hela tiden Gud, vänder sig mot Gud, men är helt ärlig och öppen och klagar och anklagar liksom Gud för att inte hjälpa honom, inte ha gjort någonting och så. Men han ger aldrig upp om Gud. Så att jag tror det är viktigt att man får verkligen vara helt ärlig inför Gud. Och i den situationen som Job gradvis liksom sitter fast i, så är det klart att han kan säkert ge Gud äran för olika saker han ser. Men han är inte i det läget att han vill ära Gud för den situationen han befinner sig i. Utan den situationen, där vill han klaga inför Gud över att det är så här. Och det tycker jag är liksom genuint mänskligt att Bibeln inbjuder oss att tänka så. Det handlar om vilken grundinställning vi har till Gud och vilken tro vi har som ligger där som grund. Jag tänker på människor som ställde frågor till Jesus. Fariseerna kom och ställde massa frågor, men deras syfte var hela tiden att försöka sätta dit Jesus, att gillra fälla åt honom. Deras utgångspunkt inte var överlåtelse eller tro. Men sen Johannes Döpare däremot, när han satt i fängelse i väntan på sin avrättning, så skickade han budbärare till Jesus och säger: hur var det nu? Var det du som vi väntar på, eller väntar vi på någon annan? Och Jesus förstår att det finns en tro som ligger i botten där, som är grunden bakom frågan. Så att han ger Johannes ett vettigt svar, som han inte gör när fariseerna ställer frågor i syftet att försöka sätta dit Jesus. Så att här i Job ser vi att Job har den här grundläggande tron eller förtröstan på Gud. Alltså Herren ger och Herren tar, lovet vara Herrens namn. Trots att det kanske kommer en massa anklagelser, orättvisa anklagelser och mycket annat. Mm.
Tack så mycket Stefan och Ray för era svar. Tack alla, till alla er som har skickat in utmärkta frågor, och flera av er har skickat in bra frågor som finns kvar i listan som vi får komma till vid ett annat tillfälle. Men tack för att ni har varit med och reflekterat och velat diskutera de här sakerna vidare. Vi kommer sannolikt, om ljudkvaliteten på inspelningen håller måttet, så kommer vi att lägga upp detta som en del av Apologia-podden ifall man vill lyssna på en repris. Vi kommer också sannolikt lägga upp det på vår YouTube-kanal, men det återstår att se lite grann efter vi har granskat kvaliteten på inspelningen Zoom har kunnat göra för oss. Inte minst i Apologia-podden finns också möjlighet att kanske följa upp med ytterligare någon av de frågor som ni har gett till oss här. Så kan vi ta dem där, för det återstår en hel del att diskutera såklart. Så tack så jättemycket till alla er som har varit med. Kul att så många var med, ni har varit med länge. Nu ska ni få återgå till resten av den här planerat för ikväll. Apologia Live är tillbaka den 11 november. Och vad det blir för ämne då, det kommer att framgå av nyhetsbrev som kommer ut lite närmare, och man kommer få anmäla sig och vara med på samma sätt och kunna ställa frågor då också. Så notera gärna 11 november redan nu och var beredd på ett webbinar då. Följ med oss via nyhetsbrevet, podden och de andra kanalerna som vi har berättat om, och så ser vi fram emot att höras och ses framöver. Tack för ikväll. Tack så mycket.